Pisa nie me. Allihopa! Hur mår ni? Ja, som ni ser här så sitter jag här med en pistol. Ja, vi har ju förberett med en sån här stor megaplastpåse så att vi fortfarande kan använda den här soffan efter det här är avklarat. Vi har lappar med, vad fan blir det? Kategorier. 8 stycken kategorier. Ja, ni vet ju redan vad det är för challenge för ni har ju sett titeln. Men oavsett, det är Say Anything Challenge fast med en liten twist. Vi börjar med att köra 4 stycken utan någonting i. Vilken vill ha? Välfärd. Okej, det gick nog. Men den där hade jag ju vänt upp. Men du kanske ska göra det här i. Vi var vad jobbigt. Så, där har vi vår ballong. Ställer den här. Så, jag väljer lapp. Det är filmer. Kategori filmer, och då är det att vi får säga vilka filmer som helst, bara att det är en film. Okej. Okay. Så jag säger Lejonkungen. Porrfilm. Du fällde det. Jag sa porrfilm. Men en film? Du kan inte säga en hel kategori. Okej, okay, vi tar om det då. Ja, det här är den enda gången det går om. Lejonkungen. Askungen. Hancock. Ja, du har fejlat. Du har fejlat. Vad fan var det där? Hancock. Jag sa Hancock. Nej, Hancock. Jag sa ändå Hancock. Du förlorade ändå. Jag trodde inte du skulle säga någonting. Nej, du ska sätta mig mot huvudet. Men jag kan inte skjuta, då får jag ont i öronen. Får vi hålla så? Nej, jag vågar inte! Nej, mot dig. Det var fan läskigt. Nu är det jag som får välja. Ja. Djur i vattnet. Oj. Val. Vit haj. Blåval. Abborre. Ko. Ko? Vadå ko? Ja. Jag blev ju stressad. Sjöko finns ju. Sa inte det. Vet du hur läskigt det är eller? Okay. Alltså gud, jag får sån stress alltså. Så, då kör vi djur på land. Djur på land. Är du redo? Ja. Okej. Okay. Fiskmås. Hund. Elefant. Katt. Bye. Yes. Babian hade jag. Åh! Nu går vi in på runda nummer 4 och hon har förlorat. 2 gånger, jag har förlorat en. Men jag ville ta den här, den såg liten och söt ut. Butiker. Okej. Let's do this! Stadium. H&M. Karlings. Biltema. JC. Visst. Bio. SF bio. Ja. Det finns ju bio, det finns inget bio. Jo, men det är ju bio. Nej. Räknas inte. Nej. Men varför inte då? Ja, men bio? Ja! Nej! Man köper ju biljetter där! SF bio. Om ni tycker att jag har rätt så kommentera då. H&M, det som jag skulle säga. Jag kanske tycker. Den kommer smälla nu. Hur många såna där har den inte i? Jag vet inte. Fan. Ah, jag blir så rädd. Nästa gång kommer den smälla. Jag vill aldrig göra det här. Drycker fast i läskeform. Fanta. Sockerdricka. Cola. Päronsoda. Sprite. Pepsi. Flädersaft. Pepsi Max. Fast det där var saft. Jo, det är läsk. Vi snackade ju läsk. Ja, ja. Ah! Nu blir det vatten. Den suger upp allting igen. Kan du hjälpa? Vi gör det i kranen. Men nästa kategori är blommor. Ja, oh, herregud. Tulpan. Rosor. Gullviva. Lotus. Finns det ens lotus? Ja.
Jag har redan förlorat det. Men jag vet ju inte om det finns. Jo, det finns. Ja, lotus. Eller vad? Jag sa lotus. Ja, vitsippa. Va? Ja, solros. Blåsippa. Maskros. Smörblomma. Du har redan förlorat, du väntade typ 6 sekunder så det är bara att... Men jag visste ju inte att lotus fanns. Nej. Jag vet faktiskt inte om den smällde, om den valde att inte göra det. Jo, den skulle smälta. Kolla. Ja, ja, testa på bordet då. Jag tycker hon ska bli blöt. Vilket tur att vi har två lappar till då. Ja. Det är jag som talar. Bilar. Okej. Ford. Golf. Porsche. Milf. Milf. Men jag har inte... Nej. Jag kan inte säga grejer fort. Jo, milf. Och ko. Så ja. Jag tänkte säga Mercedes. Ja. Här har vi vattenballongen med pistolen. Jag tänkte sätta den där. Men kör då! Ja, då kör vi vidare. Här är den sista lappen. Och på den står det smink. Men ja, vi kör då. Gissa då då. Maybelline. Makeup Revolution. Ja, jag ska inte få den om hon har den. Inte mig heller. Så att då är det Connys tur att bli blöt. Så under tiden hon fyller den, så drar jag min. För att hon förtjänar faktiskt sin. Så jag drar min. Så. Jaha, ja, okej. Vi kör på det. Men vad fan gör du? Åh, shit, den höll på att ramla iväg. Va? Så, nu kör vi. 3, 2, 1. Men vad? Den ville verkligen inte smälla. Men alltså, det här är ju hemskt. Alltså, det är verkligen tortyr på högsta nivå. Nu då? Nej. 3, 2, 1. Så. Så, nu tar jag 3, 2, 1. Visst blev det jätteblött på det lilla? Mm, på det lilla. Jaha. Ja, nej, men det var ju roligt. Nu ska vi bara städa upp allt det här. Ja. Nej. Okej, okej, men jag gjorde bara en! Så om ni har tyckt om det här, så ge det en fet tumme upp. Prenumerera, och så som alltid, så ses vi i nästa video. Peace out!